Hejsan. Här har jag en söt liten tjej och en söt liten ponny. Grattis. Tack. Du vann första kvalet i stora rundan i räkanhoppet, va? Jag vet inte. Eller ja, jag tror det. för du ska hoppa, det är första rundan du hoppar nu, va? Ja, och så ska du hoppa två runder till. Vad heter du? Ellen. Ellen. Johansson. Ellen Johansson. Och din ponny heter? Bolag Matilda. Bolag Matilda. Jättesöt. Är det din egen ponny? Ja. Du är inte så gammal, va? Nej. Hur gammal är du? 9. 9 år. Och så gick det så jättebra. Mm. Varför vann du då? Jag ville. Du ville? Ja, det är bra. Viljan måste man ha. Men om du blir nervös då, vad gör du då? Blir du nervös när du ska tävla? Nej. Det blir du inte? Nej. Vad skönt. Blir din ponny nervös då? Nej, hon tycker bara det är kul. Hon tycker det är kul. Hur gammal är din ponny då? 16 år, då har hon tävlat mycket. Mm. Då är hon lite sån här läromästare för dig kanske? Ja. Vad bra. Hur tror du det går imorgon då? Jag hoppas att det går så. Är det medelsvår imorgon? Ja, jag hoppas det är en lätt och en medelsvår. En lätt och en medelsvår. Då önskar vi dig lycka till imorgon. Ja, tack. Tack så mycket.